Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom derivator och tillämpningar. Men den här gången pratar vi om potensfunktioner. En potensfunktion ser ut så här. Ni har gjort den redan i matte 1b, matte 1c, matte 2b, matte 2c redan. C multiplicerar med x upp till a, där a är alla reella tal. Det har vi gått igenom. Så det betyder att det spelar ingen roll vad det är för exponent. Det kallas vi för potensfunktion. Ser ni här att även tredje gradsfunktion är också en del av potensfunktion. Okej. Så alla polynomfunktion kan vara potensfunktioner, men inte tvärtom. Inte alla funktionsfunktioner. Nej, potensfunktioner är polynomfunktion. Okej. Ska vi titta på den som jag har förberett. Några egenskaper beror på A. A är positiv jämntal. Ska vi titta? Ska vi titta på det? Om vi... Jag kanske tar fram min... Här är min skärm. Så till exempel x upphöjt till 2, positiv jämntal. Draw. Det vet ni redan hur det ser ut. Men vi ska testa några exit. Select. Vi ska titta på 6. Draw. Det är nästan lika, men det är lite plattare där nere. Ska titta en gång till. Select igen. Vi ska titta om vi tar 20 då. Bara för att överdriva. Det är exakt. Ja, no, på något sätt. Det är parabola fortfarande. Men väldigt, väldigt platt. Men i alla fall. Alla positiva ser ut sådär. Två från som möts där nere på något sätt. Okej. Okay? Nu är det positiv. Det nästa är. Positiv udda tal. Ska vi titta också hur det ser ut. Så exit. Vi kan börja med 3 udda tal. Positiv. Och det är lite slingrande orm till exempel. Men då rör sig nära i axeln. Som ni ser där. Om jag gör exit. 5 då. Vi kan titta på 5 först. Draw. Så ser vi att det är exakt samma. Nästan exakt samma. Överdriver vi då. Ska vi titta på 19. Till exempel. Ja, ungefär lika också. Den håller sig nära i axeln. Okej. Nu ska vi titta på negativ. Jämna tal. Okej. Exit. Negativ jämna tal. Ska vi titta. Då ska vi ha negativ 2 först. För att den håller sig i ovanpå x-axeln. Så kvadrant 1 och kvadrant 2. Ska vi titta om det håller sig också när även om vi tar, ska ta 6 igen då. Ja, de är där ändå. Ovan på x-axeln. Så alla negativ jämntal håller sig i kvadrant 1 och kvadrant 2. De går ingen annanstans, bara där. Okej? Nu är det nästa är negativ udda tal. Då ska vi titta. Vi ska börja med negativ 3. Select där. Negativ 3, delete. Ser du att de håller sig i kvadrant 1. Första kvadranten och tredje kvadranten. Kanske vi kan se också även med ett, negativ 1 så att du ser.
tydligare. Så ser det ut när det är negativ. Negativ uddatal. Den tredje, hur de ser ut, är positiv 1 dividerat med jämna tal och positiv 1 dividerat med udda tal. Så ska vi titta på jämna tal först. Så har vi positiv 1, så jag ska ta bort den. Och sen 1 dividerat med jämna tal, en halv börjar vi. Draw. Så en halv liggande parabol, om man säger så. Ser ut så. Och ska vi titta på en fjärdedel. Jämt vi pratar om nu, så en fjärdedel. Och de har nästan samma, den liggandes, den håller sig i första kvadranten, inget annat. Vad händer då när det är udda tal? En tredjedel. Så ser du att den som ormen igen som slingrar sig, men den här gången den håller sig i x-axeln, inte y-axeln. När det är positiv udda tal så håller sig i y-axeln, nära y-axeln. Lite rakare så, men den här är liggandes. Okej? Okay? Vi kan väl prova sista då, så att vi ser om vi har gjort det rätt. Sjunde kan vi säga. Draw. Ja, exakt samma som vi sa. Okej, okay. Ska vi titta på några exempel som finns i er bok nu då. För funktionen f gäller att f av x är lika med n dividerat med x upphöjt till 2. Ser ni att den här f av x är samma sak som x upphöjt till negativ 2. Alltså negativ jämna tal. Det står jämnt tal. Vad händer då? Då har de bara ovanpå x-axeln. Men jag ska visa en gång till. Det ser ut så här. Negativ jämna tal. Så. Negativ jämna tal. Det ska se ut så här. Så håller sig ovanpå x-axeln. Men det första kvadranten och tredje kvadranten. Okej, okay, nu vet ni hur den ser ut. Undersök vad derivatan ger för information om grafen. Kontrollera med grafritaren. Vi har gjort det redan. Ska vi se. Då har vi f' x är lika med negativ 2x upphöjt till negativ 3. Den som kan ge oss. Det vill säga vi har negativ 2 dividerat med x upphöjt till negativ 3. Till 3. Inte negativ. Därför det är redan nämnare. Och om vi testar nu då. F' av x är lika med 0 till exempel. Så har vi negativ 2 dividerat med x upphöjt till 3 är lika med 0. Så har vi. Ja, då har vi A-lösning. Då har vi ingen extrempunkt där. Så har vi A-extrempunkt där. Som vi har sett innan här. Vi har ingen extrempunkt. Vi har ingen högsta punkt eller minst an. Maximipunkt eller minimipunkt. Vad kan vi titta på den här ändå? Så om vi provar nu då f' x är lika med negativ 2 dividerat med x upphöjt till 3. Så f' 0 till exempel. Det här är negativ 2 dividerat med 0. Det blir a definierad. Det går inte att definiera. F' till exempel negativ 1 till exempel. Så har vi negativ 2 dividerat av negativ 1.
då får vi positiv, det är större än 0. Så om vi provar det då, så för om vi har 0 där, det är inte vår extrempunkt, men vi kan väl prova. Här är A-def, är vi. Men före den, vi har positiv f prim x, inte 0. Men om vi har f prim 1 då, till exempel, negativ 2 dividerat med 1, det är mindre än 0, så har vi en negativ. Så om vi har f av 0, då har vi a definierad. F av x är större än 0, då växande, större än 0, är det växande. Nej, större än 0, det är inte växande. Det är, oj. Det är inte växande, det är avtagande. Det är tvärtom. Det är negativt, ja. Det är det avtagande. Och f av x är mindre än 0. Vad sa vi? Mindre än 0. Då har vi växande. Kan vi väl titta? Så A definierad, den kommer aldrig. Den kommer aldrig nära I här. X här. Den kommer aldrig X här. Så när vi har X är större än 0. Avtagande, så från 0 så blir det mindre och mindre och mindre här. Men däremot, större än 0, nej, mindre än 0, då ser vi att det är växande. Så, den går från evighet där och sen går upp ju närmare 0. Så det går upp där. Och sen det går ner så. Okej, vad mer kan vi säga? Här är en asymptot till en kurva är en rätt linje sådan att avståndet från en punkt på linjen till kurvan går mot 0, då punktens avstånd från origin går mot oändlighet. Det kan vi titta också här. Här är asymptot. Det går inte bli närmare än y-axeln. Den är spärret där på något sätt. Och även med x-axeln. Så vår asymptot är så här. Asymptot är x-axeln. Och i axeln. Men vi har vi också bestämt kurvans tangent i punkt 1. Nu ska vi titta. Så har vi f av x är lika med 1 dividerat med x upphöjt till 2. Sen har vi f prim x är lika med 2 dividerat med x upphöjt till 3. När vi pratar om tangent, det hela tiden linjär funktion y är lika med kx plus m. När k är exakt samma som f prim x. Så har vi f prim, vad är det? Det ska vara 1 och 1. Så har vi en punkt 1 och 1. Så f prim 1 är lika med negativ 2. Dividera med 1. Så har vi negativ 2. Så har vi y är lika med
Vad blir det? Negativ 2x plus m. Vad blir det m då? Så har vi 1. Sen negativ 2 multiplicerar med 1 plus m. Så har vi m är lika med 3. Så har vi y är lika med negativ 2x plus 3. Här om vi adderar båda led med 2. Varför det fick vi 3 där? Där är svaret för vår B-fråga. Den andra exempel ni har i boken handlar om rita kurvan y är lika med 2x plus 8 dividerat med x med hjälp av derivata och ange extrempunkternas koordinater. Om ni ser den här, och 8 dividerat med x är samma som 8, och det blir med x och får till negativ 1. När vi pratade om negativ exponent så har vi, det skulle se ut så här, så och så hela tiden. Då förväntar vi oss att det skulle se ut så där. Så om ni kan ta fram min skärm där. Ska vi titta på vår nu då. Har vi 2x. Adderar med 8 dividerat med x. Nej, det kommer inte. Nej. Auto. Och där skulle det se ut så. Den kom inte bara. Okej. Okay. Ska vi derivera den nu då? Vi har ritat den så har vi y' är lika med 2 plus, om jag använder den här nu då, negativ 1 multiplicerar med 8x upphöjt till negativ 2. Så har vi y' är lika med 2 minus 8 dividerat med x upphöjt till 2. Den här blir sådär. Okej. Okay. Kan vi ha 2 subtraherat med 8 dividerat med x upphöjt till 2 är lika med 0. Om vi har minus 2 där. Minus 2, så har vi negativ 8 dividerat med x upphöjt till 2 är lika med negativ 2. Om vi multiplicerar båda led med negativ x upphöjt till 2 så får vi negativ, nej, positiv 8 är lika med 2x upphöjt till 2. Dividerar vi med 2, dividerar med 2. Så har vi 4 är lika med x upphöjt till 2. Tar vi roten ur så har vi positiv negativ 2 är lika med x. Så har vi x, f' eller y', titta vilken av dem är maximi eller minimi, så har vi negativ 2 och 2. Här har koordinater också, så vi behöver även y. Okej, okay, det här är 0, det här är 0. Så har vi y' före 2, till exempel mindre än 2, negativ 3 till exempel. Här är vår y'. Och vi kan väl ta 4 så att det blir lättare. Så har vi 2 subtraherat med 8 dividerat med 16. 2 minus en halv, det är större än 0, så det är plus där. Mellan, så y' kan vi inte ha 0, så tar vi 1. Så har vi 2 minus 8, så det är mindre än 0. Mindre än 0 där. Negativ, så y' 4 igen då. Så har vi större än 0 igen. Därför 2 minus 8, 16 delar igen. Det är plus. Det betyder så här. Så det här är vår max. Maximi. Minimi. Så har vi maxim i av negativ 2. Så har vi 2 multiplicerat med negativ 2 plus 8 dividerat med negativ 2. Så får vi
4 min negativ 4 minus 4 och negativ 8. Så har vi negativ 8 där. Det andra i är 2. Så har vi 2 multiplicerar med 2. Och därmed 8 dividerar med 2. Så har vi också 8. Så maximum. Har vi negativ 2 och negativ 8. Minimi. Minimipunkt. Så har vi 2 och 8. De är koordinaterna. Okej, vi ska ta asymptot nu. Det är lika viktigt också att vi vet det. Till exempel, om ni har jättestort x här. Om x är lika med infinity där. Alltså jättestor. Den här blir 0. Så har ni bara den här 2x kvar. Så har ni y är lika med 2x. Det kan ni se. Och kan vi kanske visa där också. Här. Det är lite konstigt den där exit. Har jag gjort. Kanske jag måste göra så. Så. Ska vi titta om vi kan se också med. Den är mycket bättre. Den ser mycket bättre ut. Det betyder att vår y nu då. Om jag ska skriva här nu då. Y är lika med 2x. Men den som säger asymptot, den är så nära. Den kommer inte, det spelar ingen roll hur mycket jag går uppåt. Så den kommer inte att träffa y är lika med 2x. Den närmar sig 0. När x är jättestor, närmar sig 2x menade jag. Men aldrig 2x. Det var den. Därför går asymptot är y är lika med 2x. Jo, det är lång genomgång. Det är några uppgifter i boken som jag tänker att gå igenom också. Så vi ses då.